Hörövning En fest kurs B Lyssna på Karim och Maria som möts på gatan. Hej Maria! Hej Karim! Så fin du är! Vart är du på väg? Jag ska gå på fest hos min kusin Ture. Jaha, jag ser att du har en present. Fyller han år? Nej, inte han, men hans fru fyller jämnt, 50, så nu ska vi fira ordentligt. Jaha, är det många som kommer på kalaset? Ja, jag tror det blir närmare 80 personer. De har hyrt en stor lokal nära där de bor. Men så roligt! Ha så kul på festen! Och hälsa och gratta från mig! Det var så länge sedan jag träffade Ture. Absolut! Hej då! 1. Vart ska Karim? På fest Till Maria En present 2. Vem fyller år? Karims fru Karims kusin Tures fru 3. Hur mycket fyller hon? 40 50 70 4 Känner Maria Ture? Ja Nej Karims kusin 5 Ska festen vara hemma hos Ture? 80 personer Ja, i lägenheten. Nej, i en lokal.